Nästa vecka i Kanal 5, nya avsnitt av Fråga Olle. Hur smakar kul? Mer gäster. Jag vet inte. Nu en hel timme långt. Och nu har det äntligen blivit dags för nya intriger. You are in love with Rachel. I Vänner. What? Och Måndagsklubben har fått en ny medlem. Aj! Säg det på sanning. Jag lovar att det inte var roligare nu. Adam, välkommen till Måndagsklubben. Säsongstart för Fråga Olle, Vänner och Måndagsklubben nästa vecka här i Kanal 5.